Ja, Micke, idag körde ni igång och det var du som ledde första passet här. Kan du berätta vad som hände? Ja, Claes Helgren som är vår nya fystränare är ju även biträdande förbundskapten för danska landslaget i handboll och kommer därför att vara borta hela januari. Och då har jag kört efter hans träningsupplägg ett första fyspass i gymmet idag. Och det var lite annorlunda, inte så jättemycket viktigare och sådär? Nej, Claes tänker väldigt intressant. Han tänker mycket annorlunda egentligen när det gäller den fysträning som vi är vana vid. Vi jobbar nästan inte med någon vikt alls. Vi jobbar bara med stång och jobbar mycket med explosiva rörelser och snabba rörelser för att träna upp och förbereda nervsystemet så mycket som möjligt på explosivitet och snabbhet. Så, och det liksom kommer prägla själva fysträningen, just snabbhetsträningen? Ja, precis. Snabbhet, explosivitet och sen individanpassat när vi väl kommer ut på planen och kör löpningarna på planen. Så att olika positioner kommer att löpa på olika sätt för att det ställs olika krav rent fysiologiskt på dem. Så, du är ju sjukgymnast och rehabansvarig, men du får även lite mer fysansvar nu alltså? Framförallt i början, ja. Och sen kommer jag hjälpa och stötta Claes under tiden då. Och det tror jag kommer bli väldigt bra för att då kan vi... Det har alltid varit bra i Hammarby så det finns ingenting att klaga på tidigare utan jag har alltid haft ett bra samarbete med fystränare. Men det blir ännu närmare nu på något vis för att Claes involverar mig väldigt mycket för att vi ska hitta så mycket skadeförebyggande träning som möjligt. Nu som sagt spelaren kommer tillbaka första passet. De har kört en del under ledigheten. Går det att se någonting nu? Ja, hur de har skött sig? Jag tror de har skött sig ganska bra för vi var väldigt tydliga i december innan de gick på ledigheten att vi kommer att köra igång stenhårt redan första veckan. För det är lite grann som Nanne pratade om när vi startade upp idag att vi har väldigt kort tid innan vi börjar med träningsmatcher och väldigt kort tid innan tävlingsmatcherna börjar också. Så de måste vara förberedda så vi kan starta hårt. Det påminner lite mer om internationell försäsong att det är väldigt kort försäsong och då måste individen vara anpassad och ha tränat själv under tiden för annars så får de problem under tiden när vi startar. Så det kommer vara ömma kroppar från start här? De kommer vara jätteömma. De kommer ha jättemycket träningsverk de första två veckorna. Kanske till och med tre veckor. För det är nya rörelser. Och även om de är vana vid rörelserna så kommer vi att göra dem på ett annat sätt. Med ett annat fokus. Så det kommer att ställa stora krav på muskelfästen och muskler. Och det kommer att kännas helt enkelt. Du är ju... Den som nästan tidigast möter nya spelare, tar de med på läkarundersökning och så vidare. Går det att säga något generellt om de nya spelare som har kommit in? Hur deras fys är? Fysmässigt har vi inte haft tid att testa dem som vi egentligen hade velat. Men det blir ofta så kort tid när vi ska skriva kontrakt. Så det vi gör är att jag pratar med dem självklart. Och pratar igenom deras status förutom de medicinska kontrollerna vi gör och sen tvingar jag ju dem att cykla ett arbets-EKG där jag verkligen pushar dem för att se hur tjockt pannben de har. Dels för att provocera hjärtat så mycket som möjligt så får vi se att det inte är några konstigheter med det under ansträngning. Men där ser jag att de karaktärer vi har fått in, de är starka. De är väldigt viljestarka allihopa. Det finns ingenting att tveka på där. De kommer att tillföra mycket karaktär till laget. Hur känner du då? Var igång nu förberedelserna inför för året? Äntligen. Jag längtar varje år efter att komma igång med det här. För man går och väntar i december och bara ser fram emot nästa säsong. Särskilt när det kanske inte har gått så bra som alla har önskat, inklusive jag. Då. Så då lite revansch varje år.